Hej och välkomna till den här videon. Jag ska börja med en serie där jag ska spela in lite klipp efter jag har sett en film. Det var nämligen så att för, vad blir det nu, ett år sedan ungefär, så jag var sjuk. Detta var då under corona. Ni vet, det var inte riktigt under corona, men typ var man sjuk och kände sig lite krasslig så skulle man vara hemma liksom. Och då var det så att jag kände mig lite krasslig och sjuk. Stannade hemma. Men hade ändå ganska mycket energi. Hade inget att göra. Och satt hemma. Kollade lite på tv. Satt och började kolla på Bert-serien. Som den här nya som kom ut för något år sedan. Jag började kolla på den. Och tyckte den var ganska rolig och bra. Men så typ, jag märkte att jag hade så mycket tankar om den. Och så här, det här tyckte jag var bra. Det här skulle man kunna ändra på. Och började faktiskt anteckna grejer. Då såg jag på tvn och så anteckningar på datan. Och det blev nästan en, två sidor Google-dokument och så. Och jag tyckte det var synkul och kände, wow, det här ska jag fortsätta med. Och så tänkte jag, hur ska jag göra nu? Jag tyckte det var svårt så här att, ska jag själv hitta videos som jag ska använda? Eller hur ska jag göra? Men så kom jag på den briljanta idén att googla upp någon sån här randomizer. Alltså som slumpmässar fram en film. Och så gjorde jag det. Fick upp en film, såg den och anteckna och tyckte det var roligt igen. Det var dock den första filmen vill jag inte prata om för den var riktigt dålig. Kan vi ta i någon annan video. Och nu har jag hållit på med det här i ett år fram och tillbaka. Jag har börjat med det igen och så har jag tagit så här pauser så att jag började där väldigt, väldigt mycket. Sen tog jag en paus, började med det sen på sommaren. Tog en paus, började med det igen, tog en paus, började med det. Och nu har jag hållit på ganska mycket nu de senaste veckorna. Och jag tänker att jag ska filma in nu när jag har sett en film. Och gå igenom de anteckningarna som jag gjorde under filmens gång. Och mina anteckningar som jag gör är väldigt personliga. Jag kan tänka att många av er kanske inte fattar mina referenser. Eller fattar varför jag tycker det var häftigt eller inte häftigt. Och ni måste nästan se filmen för att fatta mina såna här, vissa av de här referenserna. Eller det jag kommer säga om filmen. Så se filmen gärna och sen så kan ni lyssna på när jag pratar om den. Och jag körde då randomizern. Jag kanske går tillbaka också och gör gamla videos som jag gjort. Kanske den som jag har som etta. Så jag efter att jag sett filmen så har jag en lång lista. Jag rangordnar filmen också. Så jag har liksom en spalt med de bästa filmerna och längst upp då den bästa filmen. Ganska uppenbart. Och så går det ner och ner och ner. Och den här filmen, jag kanske kan säga ungefär vad den här filmen kom sen. Ja, det kan jag göra som avslutning precis. Så jag kan ju sitta och göra videor runt den listan någon gång. Kanske lägga upp listan för er att kolla på. Så kan det vara kul att få lite filmtips kanske och sådär. Men filmen jag fick, den hette How to Eat Fried Worms. Och på svenska Ska vi slå vad, tror jag att det är. Det här var en film från 2006 tror jag. Och så börjar jag alltid med, har aldrig talat om filmen. Och så försöker jag inte kolla IMDb-betyget utan för jag har en grej att jag gissar det. Och sen så ser jag hur mycket fel jag hade. Sen är det här med, jag tycker det är väldigt kul när man ser en ny film och skådespelarna, för nu börjar jag känna igen skådespelare och börjar få lite kunnighet runt det. Och jag ska nog nästa gång jag ser en film ska inte, nu vet jag vilka som blir nästa film till exempel och jag vet vissa skådespelarna som ska vara med för att jag kollar upp det. Men jag tror att till nästa film ska jag försöka inte göra det. Det är lite svårt om till exempel filmen finns på Netflix och jag ska gå in på Netflix och se kanske Johnny Depp, att han är med till exempel. Men jag ska nog försöka till nästa gång att inte veta om skådespelarna. Jag kan ju börja med att skriva, jag skrev så här. Jag visste ingenting, men det var intressant att skriva. Detta var då en barnfilm och jag har inte sett en barnfilm på väldigt, väldigt länge. Så det tänkte jag, men det kanske var lite kul. Länge sedan jag fick den invägen på en film. Den var ganska kort, vilket jag tycker är ganska skönt. För är den dålig så känner man, okej. Då är det i alla fall färdig snart. Den var typ 1,20 bara. Så det måste vara en av de kortare filmer jag sett i den här serien. Kände igen en i casten. Och det var Tom C. Jag skrev Tom, jag tror att det är Kavana. Jag älskar The Flash, en serie. Och det är han som spelar Harrison Wells, tror han heter. Han som spelar Reverse Flash. I alla fall i de första säsongerna. Och han var med. Han spelade pappan till huvudkaraktären. Och det var kul att se honom i något annat än Flash-filmen. Så det var kul. Mamma kände jag igen. Hon såg väldigt bra ut. Och så började jag tänka, så det är kul att se. För då kände jag, kolla upp henne. Och hon var med i
Jim's World, en serie jag såg framförallt med min pappa när jag var liten. Hon spelar Jim, och så är det hans fru, och så är det de ett kompispar. Kompisparet, alltså frun i kompisparet spelade hon. Och så skrev jag att jag skulle sitta upp barnskådisarna, för att den här kom ut 2006. Och barnskådisarna var runt 10 år, ska jag gissa på att de var. Jag tror de gick typ i fyran, trean, fyran, femman kanske. Vad det utspelar sig, så att de skulle vara typ i 30-årsåldern, så tänkte jag, men det kan ju vara en säker känna igen någon. Jag har skrivit King, och det gjorde jag för jag har skrivit King, och sen, vad heter det, Kungakrona. Det var en scen om då, filmen handlar om en pojke som flyttar till en ny skola. Och han är väldigt rädd för att han inte ska få kompisar och komma in i en ny miljö. Och så börjar han en ny klass, och det första som händer är att ett gäng killar börjar mobba han. Och då är det inte för att de mobbar inte han för honom, utan de mobbar han bara för att han är ny, helt enkelt. Och då tar de hans matlåda och typ en av hans termosar. Och så häller de i maskar i den. Så öppnar han, häller ut maskarna. Alla retar, du ska inte ha mask. Och så tar han en mask och så kastar han den på mobban. Och så säger han att, åh, jag äter maskar hela tiden, det är så jävla gott med mask. Jag gillar att äta dem. Och så säger han, och så äter de så att han säger att han kan äta de här maskarna här. Friterat. Så det är kul. Han är väldigt lik huvudkaraktären, är väldigt lik Ned Classify. Han som spelar honom. Jag trodde först det var han nämligen. Jag tänkte, oj, shit, är det han? För jag älskade den sen jag var liten. Och så typ, nej men det är nog inte han. Och så, han betedde sig som honom och var väldigt lik honom typ. Så att jag blev typ förvånad att det inte var han. Sen efteråt, jag blev lite besviken. Sen var det en tjej, Erica. Hon gillar man direkt. Det första hon gör, hon är så söt mot han och är lite så här. Har din dörr en grön, nej, har ditt hus en grön dörr? För mitt hus har en röd dörr och så står det mitt efternamn på. Alltså, man märker direkt att hon är lite, hon är en kille, är intresserad och så här. Och han är lite dryg mot henne, så man bara, nej, men du ska vara snäll mot henne, hon är ju gullig som helst. Jo, sen var det då den här största mobban i det här gänget. Han var rödhårig. Och tänkte, är det han som var med i Par i Kungar? En av mina också favoriter när jag var liten. Kan det vara han? Jag vet inte. Och så kollade jag upp det efteråt och det var han. Så det var kul. Så det var som gissning. Han är huvudkaraktären, har en lillebror som jag vill påpeka att han drog ju massa roliga skämt i den här serien. Han drog ett skämt där han skulle vara slav till sin brorsa, så han skulle lyssna, för han skulle ta med honom. Det glömmer jag att säga, det som kanske är viktigast. Filmen handlar om att han får kasta masken i ansiktet och så mobbar de honom och så säger han att okej, vi kommer sluta, eller vi slår vad, du ska äta 10 maskar. Gör du det så kommer jag mobban då gå ut med mask i skolan. Förlorar du så ska du gå ut med mask i skolan. Så det är hela filmen, att de går runt och äter de här 10 maskarna, det här gänget då, killgänget med han, nya killen. Och då ska han ta hand om sin lillebror i karaktären, och han är skitrolig. Det är en av de bästa grejerna med hela filmen. Han drar vissa skämt som är så fruktansvärt roliga. Han, typ, han ska vara slav till honom för att han måste hänga med honom. Och då så börjar han dregla på honom och håller på med. Ja, men så gör ju slav, han dreglar. Han drar något skämt där han ska önska sig någon som ska kasta sten i någon sjö. Och då önskar han, I wish that my brother is dead. Det gör det tycker jag. Och så var det roligaste skämt han drog. Ja, jag har inte skrivit ner det. Jag skrev bara lillebror, alltså lillebror gånger tre, för det var 3 gånger. Ja, jag kommer återkomma om jag kom på det. Sen var det mobbaren, det var en klassisk att man fick se hem mot honom och så var det hans storebror som gjorde exakt samma grej mot honom som han gör mot den här nya killen. Så att man fick lite så här sympati på honom typ. Det var lite väl mycket magknip tyckte jag. Jag tyckte så synd om både huvudkaraktären men också hans kompisar som var lite så här annorlunda eller speciella typ. Ja, men det var någon kille som hade så här mycket alltså, attack. Som var väldigt så. Och så var det någon kille som sa ofta fel saker. Och så mobbar de ju det här, den här, framförallt den här röda killen. Och man bara känner, åh, tycker synd om dem. Men det är också bra, för då betyder det att filmen gör någonting rätt. Att man tycker synd om dem. Sen gör jag en prediction här att alla kommer bli kompisar i slutet. Och ja, den blev rätt. Så gjorde jag en prediction med att den blonda killen i det här gänget, som var liksom hans andra man, tänkte han kommer gå över snart, för han var väldigt taskig mot honom. Men det blev det faktiskt inte. Sen gör de en dans i en sån här dans. Vad heter dansmaskin, ni vet sån här, där det är 4 pilar.
Och då är det Tutto Balutto-låten. Are you ready for this? Så jag satt det verkligen såhär. Det var skitkul. Tjejen som inte är lite intresserad av honom och han är intresserad av henne. Hon går runt med hans lillebror och tar hand om honom i filmen. Jag tycker att hon borde varit med huvudkaraktärerna. För att de får inte riktigt den här. Fan, de är lite för unga för att ha den här kärleks. Alltså bli kära och vara kär. Men de kunde varit lite mer, de hade lite mer det här gulliga typ. För att hon var ju den enda typ som var snäll mot honom från början. Alla andra killar var ju taskiga med honom från början. Så började de bråka, hon och han. Timmen in. Klassiskt, det måste ni. Ett tips till alla som ser på film. Ser ni på en klassisk kärleksfilm. Och den är typ 1,5 timme. Den inte är jättekänd eller jättebra kanske. En timme in. 100% så kommer de att bråka. Och så kommer det sluta med att de blir, alltså blir sams i slutet. Ska vi se, jag gör en prediction också. Han kommer förlora. huvudkaraktären. Fast det kommer ändå bli hans vinst. Och det blev det exakt så. Han vann. Men han fuskade. Så att. I slutet så. Gör båda det här straffet då. jag tyckte om. Det är en scen som slutet då. Då är det att. Han förlorar den här röda killen. Så kommer hans brorsa. Och ska säga till honom. Och då går den här nya killen. Ställer sig framför honom och säger. Du ska inte hålla på mot han så. Sluta. Och så blir de kompisar. Jag tycker det är en väldigt fin scen. För det var ingenting jag trodde skulle hända. Utan jag trodde det var att alla den rödhåriga killens kompisar skulle vända sig mot han. Och då skulle den nya killen vara. Men det är ju klart att du ska vara med oss. Även om du var taskig mot mig. Så alla kan göra ändra sig typ. Och sen var det en scen. Det var om en ring. Typ kul. Jag hörde faktiskt jag plockade upp ringen här. Han hade en ring den rödhåriga killen som det gick rykten om att. Slog han den i någon. Så skulle det komma ut gift. Och skulle ta typ. När de går i åttan skulle de dö. För det skulle vara något gift som skulle hålla så länge. Och det slutar med att någon tar av hans ring. Kastar den i vattnet. Och det är så här. De pratar inte om det sen. Han blir för att han. Det tycker jag kom för han. Det här med att han har gift. Det var ingenting han rörde och pratade om. Det var bara ett rykte. Onödigt sent tyckte jag. Den kunde man slipa bort. Och sen så kollade jag upp skådespelarna och då var det en karaktär som jag tyckte var intressant. Det var då en kille som, jag vet inte vad han hette. Det var den här killen som var väldigt hyperaktiv och han gör rösten till Nemo. Hitta Nemo. Så det tyckte jag var lite kul såhär. För jag gick in på hans bara. Nemo-filmen, undrar vad han gör och så bara. Det är Nemo själv. Liksom, det var lite. Och detta var, den här filmen kom efter Hitta Nemo. Så jag var väldigt sådär. Oj. Och sen gissade jag IMDb 6,2. 5,3. Så jag hade väldigt fel faktiskt. Jag tyckte den var ganska mysig och rolig så. Och jag tänker vi kan ju kolla nu. Nu kommer jag inte. Är det någon som hoppar eller någonting under mig? Nu ska vi se. Filmrank. Genre. Jag tänker jag ska dela det här dokumentet på något sätt. Det kan vara kul att se. Och det är indelat, jag tror det är fyra sådana här sektioner. Första sektionen, högsta sektionen, det är filmer som jag skulle rekommendera. Som jag kan se om liksom. Andra sektionen är, ja men det är bra filmer liksom. Tredje sektionen är liksom, nej. Jag hade nog inte sett om dem men. De var inte bra, de var inte dåliga typ. Vissa av de här scenerna borde gå ner. Och sen är det en sektion med filmen som är helt värdelös. Jag tror faktiskt jag ska göra så här. Ska ändra lite för det var några av de här filmerna som jag tyckte var. Och typ de här filmerna som är längst ner. Alltså det är så här filmer som jag. Tror det är några där som inte ens är så klart. Och då är den på andra sektion. I mitten på andra sektionen. Så den är liksom. Ja, jag har inte sett om den kanske. Men absolut en film som absolut sevärd. Jag tror typ att. Hade jag sett den här filmen när jag gick i typ trean hade jag typ älskat, jag hade ju älskat den. Hade många grejer och så som jag tyckte var bra. Så det här var då första videon och jag kan göra, jag tror jag har 80 stycken filmer jag har gjort det här på så att inte sådana här noga men jag har sett 80 filmer i den här listan i alla fall. Sen har jag typ kanske 10-20 stycken jag har gjort sådana här på.
Nästa film som jag ska börja se på ikväll heter The Last Duel. Och vad jag vet om den tänker jag att jag tar upp i nästa video. Kul att ni har sett, så hoppas jag att ni ser på filmen. Jag kan säga det, se på filmen. Är ni unga, alltså är ni runt 1-5 och går i skolan, se den, absolut. Är ni min ålder eller vuxna, då se den om ni har någon unge syskon eller unge kusin eller någonting. Men annars, nej, men den är inte helt åt helvete liksom. Så tack så mycket. Ha det gött. Hej.